Vill det vara då? Ja, du får välja. Ja, vi kan köra. Ja, du är här. Eller vem är jag? Du är renen ju. Ja, du... Hallå! Åh, nu är vi här. Det är jag som är tomtemor. Och jag är... Nu måste vi byta. Jag är Rudolf. Det är tomtemor. Hur låter det ren? Jag vet inte. Jag är inte ren, jag är smutsig. Ja, nu ska vi hitta min man, tomtefar. Nu går vi letar. Ja. Du kan inte säga det. Ho, ho. För du är ho. Jag sa hivo. Störd. Det var bra.